Jag heter Sabina och jag fick anorexia när jag var 13 år. Jag heter Elja och jag fick anorexia när jag var 13. Jag heter Sanne och jag fick anorexia när jag var 14 år. Hur började din ätstörning? För mig började det väldigt ungt. Så att när jag var liten så hade jag problem med min kost. Redan sen jag var 1 år egentligen. Och min mamma, hon är en curler som hon ser där. Så hon matade mig bara med pannkakor och nuggets när jag växte upp och bara det jag ville ha. Okay. Och det orsakade att jag fick en jättedestruktiv matrelation egentligen. Så att jag åt bara saker jag tyckte om. Men sen utvecklades till att när jag blev lite äldre så åt jag ingenting alls. Och jag tyckte inte om mat. Jag tyckte det smakade äckligt och så vidare. Men sen när man liksom kom in i tonåren och började tänka mer på sin kropp så blev det nästa del av min ätstörning. Så det som skedde då var att jag istället för att inte tycka om mat så ville jag inte äta mat. Bara för att jag också ville se bättre och att jag ville se smal ut. För att jag har hela mitt liv varit smal. Så att när jag gick upp lite mer i vikt så kände jag att det var jättemycket mer i vikt. Så då bara fortsatte det så hela tiden. Så det är nog så min ätstörning egentligen började. Det började så när du var så liten. När förstod du att du hade en konstig relation? Eller en komplicerad? Jag tror jag förstod det när jag började gymnasiet egentligen. Då förstod jag. Men folk i min närhet sa ju alltid till mig att jag hade ju läkare och så vidare. Som jag hade haft sedan jag var jätteliten. Så jag visste ju att jag hade en ätstörning. Men jag förstod liksom vikten av en ätstörning när jag började gymnasiet. Skulle jag ändå vilja säga. När förstod ni? För mig var det... Jag blev mobbad från årskurs 6 till 9. Jag var längsta tjejen i klassen och jag var också inte den smalaste tjejen i klassen. Så det var väl ganska lätt för töntiga tonårskillar att tracka på mig. Så då gick det ju inte en enda dag utan att jag fick höra att jag var ful och att jag var tjock och att jag var äcklig och vad det var. Så att där och då så började de här tankarna på att det är någonting som är fel på mig. Och jag måste ändra på det för att kunna passa in och sluta bli trakasserad. Så det var där någonstans som tankarna började. Men sen så mitt agerande började inte förrän jag var 13 då. Jag blev också retad när jag var liten. Lite liknande, men när jag var väldigt mycket yngre. Jag kommer ihåg den första kommentaren jag någonsin fått om min kropp. Jag kommer aldrig glömma bort den. Och då var jag 6 år och gick i 6 års. Och sen den dagen så har jag tänkt på min kropp varje dag. Eller jag gjorde det när jag var yngre. Och jag har alltid varit lite större. Jag har 3 systrar som är ganska smala. Och var väl alltid den största. Och jag tyckte alltid det kändes som att jag var så klumpig och ful och tjock. Och jag kopplade ju verkligen att vara tjock till att vara ful. Och när jag väl insåg att man kan göra någonting åt det. När jag var väl kanske 10-11. Så tänkte jag att det här är något för mig. Det här är så jag ska göra. Och för mig det är väl när jag tänker tillbaka på det så är det helt sjukt. Men jag ville vara sjuk. Jag ville ha anorexi när jag var kanske 11-12 år. Och sen när jag var 13 då, så började jag först agera på det. Men jag visste nog när jag var ung vad det var. Och att jag ville ha det. Jag tror det var sommarlovet mellan 7 och 8. Så åkte vi till mina föräldrars hemstad i Turkiet. Som ligger jättelångt in i landet. Och där finns det bara lokalmat. Och lokalmaten där var inte till min preferens. Det var bara kött och så saker som jag inte äter. Och så var det så otroligt varmt så jag hade inte ens någon aptit. Så jag levde på typ potatis och mackor. Det var aldrig jag hade ingen tanke på att nu ska jag gå ner i vikt. Utan det hände så. Jag rasade i vikt för att jag spenderade en hel sommar där och åt inte så mycket. Så när jag kom hem och mina föräldrar kommenterade på att du har gått ner jättemycket i vikt. Vad är det som händer? Mina kompisar kommenterade. Då var jag så här, men gud. Så nu, det här är vad jag ska fortsätta med. Så jag gjorde det, men jag insåg aldrig att det var ett problem. Utan jag tänkte att det här är så jag måste göra för att kunna passa in. Jag äter i alla fall lite grann
Det hade kunnat vara att jag inte äter någonting alls. Alltså, så tänkte jag hela tiden. Och så här, när folk kommenterade på att så här, det jag håller på med inte är normalt och att jag bara söker hjälp, då var jag så här, men ni förstår inte. Alltså, jag har under kontroll. Så tänkte jag. Att jag har under kontroll. Men det hade jag absolut inte. Alltså, det eskalerade väldigt fort. Ja, men jag svälte mig själv, sen så gick det vidare också i bulimi att jag tappade liksom kontrollen av att inte äta. Och så åt jag jättemycket. Och fick en sån skam att jag bara, nej, men här måste jag bli av med. Och bulimi är då man hetsäter och så gör man sig av med det. Det blev att jag trodde att jag hade kontroll, åt ingenting, tappade kontrollen, hets åt och så var jag tvungen att göra mig av med det. Så att det blev bara värre och värre. Det där tror jag är någonting som inte pratas mycket om. Men hur vanligt det är att anorexi går över till någon typ av hetsätningsstörning. Ja. Det tror inte jag att Nej. folk pratar om på samma sätt, för att anorexi är glamoriserat på ett sätt. Medan många andra hetsätningsstörningar eller andra ätstörningar är mer skamfyllda att ha. Men det är ganska vanligt jättevanligt att falla in i bulimi. Antingen efter anorexi eller till och med innan. Jag tror för mig var det mest om kontrollen. Alltså jag fick nog jättemycket dopamin och endorfiner av att ha kontroll över någonting. Fast man har ju inte det. Jag tror det är typ det mest vanliga, att man tror att man har så mycket kontroll. Fast man har liksom ingen kontroll överhuvudtaget. Alltså det är helt sjukt. Ja, men man tror verkligen där och då att jag har kontroll. 100%. Men man har liksom 0% koll. Alltså det kan gå under direkt. Och det är också det här med att man just känner att man absolut att man känner att man har kontroll, men det absolut enda man har kontroll över, det är vad man stoppar i sig. Allt annat är kaos i ens liv. Alltså, I ens kropp. I ens kropp, gud. Man mår ju jättedåligt. Gud, ja. Jag tänker tillbaka på det. Jag var så här, wow, vad jag kommer ihåg, jag reagerade inte ens på att min kropp typ gick sönder. Jag var så här, så länge jag får i mig x antal kalorier eller under, eller fortsätter gå ner i vikt, så är det lugnt. Ja, för man tror ju, alltså för en själv är det här typ det är ens achievement. Det är ens mål. Så det spelar liksom ingen roll vad som kommer i vägen. Det är så här, du ska bara nå ditt mål. Verkligen. Jag tänkte på det du sa när folk, för ni båda har nämnt det här med att folk kommenterade på. Alltså att man hade gått ner i vikt eller ens beteenden och så vidare. Var det på något sätt triggande för er i ätstörningen? Ja, det var ju drivande. Ja, exakt. Gud. Ja. Alltså det var ju så drivande. Det bara, det här är bra. Men för mig, jag tror också att alltså, det lät, när folk kommenterade så lät det aldrig som att de var oroliga. Alltså det var inte en oro. Utan det var så här, typ som en halvt komplimang eller bara typ som en notering. Bara, gud jag ser att du har gått ner i vikt. Och då var det så här, men gud vad bra. Då fortsätter jag. Jag tycker också, så där var det verkligen för mig. I början vill jag väl säga. Sen mot slutet så var det ju inte, det kom ju inte från ett liksom, plats av så här, wow, bra Sanne. Utan då var det verkligen oro. Men till en början, och det är precis som ni säger, det är ju så drivande. När folk typ poängterar att man har gått ner i vikt, eller de ser att man har varit mycket på gymmet, eller vad det nu handlade om. Eller typ, shit vad snyggt de där byxorna sitter nu. Vad det nu, alltså det spelar ingen roll vad de sa. Allt som handlade eller kunde kopplas till ens kropp var ju fantastiskt att höra. Och sen, när jag vet att ju oroligare folk blev, desto gladare blev jag av att höra deras kommentarer. Och det är också helt sjukt. Det är helt, Men det blir så. För mig dock så var det att jag alltid varit smal. Så när jag blev smalare så blev jag extremt smal. Och min mamma har varit en alltså wow. Hon har varit så snäll mot mig och duktig. Men hon märkte på mig direkt när jag blev smalare. Så att för mig så var det att jag fick väldigt mycket skit skulle jag säga när jag blev smalare. Så för mig blev det väldigt jobbigt. Men sen alltså när det kom från kompisar och sånt, då tyckte jag det var jätteskönt. Och jag tyckte liksom att det var en bidragande faktor. För att man vill ju bli smalare. Så att om man hör att du ser sjukt smal ut, det är ingenting som triggar den, utan tvärtom. Det blir typ en komplimang. För mig i alla fall personligen. Vilket egentligen är helt sjukt. Men när man är i det stadiet så är man väldigt, det är tunnel vision. Ja, alltså jag kommer ihåg att vändpunkten för mig var min pappa. Jag älskar min pappa, han är fantastisk. Men han gick igenom en 50-årskris eller whatever och bestämde sig för att gå ner i vikt. Och blev smalare och var jätteintresserad av träning och hans kost. Och i min hjärna så sa det till mig, eftersom att jag var störst av mina systrar, om jag blir smalare så kommer han älska mig mer. Och det triggade liksom igång också att jag ville bara ha min pappas respekt typ.
Och det har ju ingenting med det att göra överhuvudtaget. För min pappa älskade mig innan också. Men just det var vändpunkten för mig där jag fattade att jag måste bli smal. Hur påverkade det dina relationer? Gud. Jag har aldrig bråkat så mycket med folk i hela mitt liv. Jag har aldrig varit så oärlig. Jag har inte haft så mycket konflikter som jag hade då. Jag var arg hela tiden. Jag isolerade mig, jag hade inga vänner. Alltså det påverkade alla relationer man hade. Det påverkade min relation till mina systrar. Och det var ingenting som jag brydde mig om där och då. För att det enda jag tänkte på var maten och min ätstörning. Liksom. Men det är någonting som man nu i efterhand jag kan reagera på det och vara så här, fy, alltså stackars familj. Typ. Stackars mina vänner. Stackars. Alltså det påverkar ju jättemycket. Men det är ju för att, som vi sa innan, det är en ätstörning ett heltidsjobb. Man pallar inte med, eller jag pallade inte med relationerna. Nej. Heller. Alltså då, ja. Jag hade faktiskt mina vänner och de var väldigt inne i min ätstörning, vilket jag ångrar idag faktiskt. Jättemycket ångest över det. För de var jättepå mig, de mådde jättedåligt över det. Så att de jagade mig på lunchen och tog kort på mig när jag åt för att visa min mamma, vilket var jättejobbigt för mig. Det kan jag tänka mig. Ja, det var skitjobbigt. Och sen kom liksom lärare ut och skolsjuksköterskan eller sköterskan kunde komma ut och kolla till att jag åt liksom framför alla. Och det var inte heller kul. Man liksom blottade sig och jag tyckte det var superjobbigt. Det där med vänner, det har jag också. Jag har tänkt tillbaka på det. Jag tycker också det känns helt fruktansvärt det man har utsatt sina vänner för. Jag hade också fantastiska vänner som var jättefina och de pratade med mina föräldrar eller pratade med mentorerna på skolan. Men för mig resulterade det bara att jag sket i att ens prata med dem. Yeah. Man blir arg. Ja, exakt. Och jag tyckte det var ju fruktansvärt att de gick bakom min rygg. Men de var ju bara jätteoroliga. Yeah. Och så är man jätteung, man är så 13-14 år gammal. Och, puberteten. alltså, man blir galen. Ja. Ja, så det var det jobbigaste för mig, skulle jag säga. Alltså min ätstörning, att alla var liksom inkluderade i det. Alla visste och alla liksom skulle hjälpa mig. Och jag var så, men jag vill inte ha någon hjälp. Så det var jobbigt. Men jag tackar ju dem oerhört mycket idag. För jag vet att man gör bara sitt bästa. Och speciellt om man inte har kunskap om någonting och inte vet hur man ska agera i en situation, så är det ju svårt att agera rätt. För man gör ju bara det man tänker är rätt. Alltså för mig var det också... Så alla relationer påverkades. Jag bråkade också jättemycket med min familj. Och då handlade inte det bara liksom om mat. Jag kunde bråka om vad som helst. För att jag var så lättirriterad konstant. Så de kunde bara kolla på mig fel och jag liksom gör kalabalik. Jag tror jag aldrig... Alltså jag har haft så stora bråk med min familj. Att så jag har tänkt på hur fan har inte polisen kommit. Och liksom kollat upp vad som hände. För att jag har fått såna bråk där jag bara står och skriker och håller på. Bara för att jag tror att om man är hungrig så blir man lätt irriterad. Alltså så är det. Och sen med vänner så var det också att jag isolerade mig själv. Jag slutade höra av mig och de började sluta höra av sig såklart. För att det blir så. Om jag slutar höra av mig så kommer de sluta höra av sig. Jag undvek att träffa dem om jag visste om att mat skulle ingå. Vilket var typ alla gånger. Alltså jag och mina vänner, vi tycker om att äta gott och äta mycket. Och det har alltid varit så jag visste att så här, om jag går dit så kommer jag typ vara tvungen att göra någonting. För att, eller äta då. Och det vill jag inte, så jag skippade och träffa dem. Ja, det där, alltså för mig också. Det är flera år som jag träffade inte en enda människa förutom typ min familj. För att jag vägrade träffas. Delvis för att jag visste att det är alltid mat eller alkohol med kalorier på såna här sammanställningar. Så att då är det bara bättre att jag inte går dit. Och sen till slut när det har gått en viss period, då har man ingen kvar. Nej, exakt. Alltså du har inga vänner whatsoever. Nej. Och det, Ja, alltså jag hade min ätstörning fram till att jag var 19, 20 kanske. Jag ville inte att någon skulle komma nära mig. Nej. Alltså så här, min lilla syster kunde komma och krama mig och jag fick panik. Mina kompisar, om de kom för nära så fick jag panik. Så att ingen fick ju komma nära mig. Så intimitet var ju helt... Alltså det fanns inte någon fråga om. Alltså det skulle aldrig gå. Nej. För att jag ville liksom inte ens att någon skulle stå för nära bredvid mig och bara stå och typ kanske känna av typ hur min kropp känns. Så det påverkade ju... Så mina vänner trodde att jag var helt sjuk i huvudet och var typ bara... De förstod inte riktigt mig, tror jag. För att jag var ju distanserad, jag isolerade mig själv. Men när jag väl umgicks med dem så var jag också väldigt off. Alltså jag var verkligen jätte off. Och det fanns många gånger som jag liksom kunde döda ett helt rum.
För att när jag var på så dåligt humör så min lilla syster har alltid sagt det att så här, du får, om vi skulle åka någonstans, på se till att du inte dödar rummet. För jag kunde verkligen alltså jag kunde bara gå in i ett rum och så bara slocknar allt. All energi går bort. För att jag var liksom bara som ett helt åskmoln av bara liksom misär. Så fort man äter mindre än vanligt eller man ska till gymmet eller alltså jag tänker på det varenda gång någon påpekar någonting. Alltså Man blir typ arg. Eller jag blir lite det är så irriterad. provocerande. För jag blir så här, jag lägger inte i. Jag mår bra. Ja, men speciellt när man är frisk. Då är det så här, Exakt. jag vill inte bli påmind om att jag varit sjuk. Nej. Exakt. Nej. Och det är precis som ni säger, det kommer ju för att folk bryr sig. Men det är ju verkligen som att även om man själv är frisk så är det så här, ser inte andra mig som frisk. Eller de litar inte på att jag kan ta hand om. Alltså det blir så... Det är som komplex. Ja. Det är också svårt att gå vidare från ätstörning om man konstant blir påmind av det. Ja. Alltså så här, jag är ju frisk nu, men jag blir konstant påmind. Så det blir svårt att liksom ens släppa det. Liksom. Men det är inte någon konversation jag har för mina vänner egentligen. Utan jag har alltid tänkt på att det kommer ju från ett ställe där de bara vill liksom kolla om jag är okej. Men alltså, det är ju extremt störigt. Ja. Mina vänner har varit jättebra. Men de blev en tjejkompis med mig som jag var väldigt nära. Hon blev väldigt indragen i min ätstörning. Jag kommer ihåg att en gång hade jag spytt i en påse. Det här är så äckligt när jag säger det. Alltså jag vet inte hur jag ska säga det. Men, och så hade jag lagt den i min garderob. Och så hade jag glömt den där. Och då skulle jag städa min garderob tillsammans med en kompis. Och då hittade vi den här påsen. Och det var otroligt jobbigt för mig. Alltså det var jättejobbigt. För jag var så här, gud, hur förklarar jag det här? Alltså hur förklarar jag att jag har en spypåse i min garderob med spya? Alltså det var jättejobbigt. Så att jag var så här, jag kommer inte ihåg vad jag sa. Jag tror jag har helt erasat den liksom, minnet för jag har typ trauma. Men det var jättejobbigt. Och sen, så att jag kommer ihåg att hon typ fattade. Och sen blev hon jättedistanserande mot mig. Och jag tror också att det var jobbigt för henne. Och jag förstår det. Alltså det är inga problem så, men det var också jobbigt för mig att liksom ständigt behöva blotta mig när man inte vill det. För det enda man kämpar med varje dag är att inte blotta sig. Och sen när man råkar göra det, det blir en så otroligt äcklig känsla. Man känner sig så konstig. För att alltså man känner sig helt sjuk i huvudet. Alltså man blir typ påmind över hur konstiga saker man gör. Alltså, Det är som när du tänker tillbaka på det här med spy. Alltså jag kan också tänka på 10 olika scenarion där man har gjort någonting som är helt sjukt. Som där och då var normalt. This is what I gotta do. Alltså, det är ens vardag. Det är verkligen det. Så att man normaliserar ju så mycket. Men det är helt sjukt alltså, vad man gör och vilka längder man går för att dölja det. Ja. Faktiskt. Hur mådde du när det var som värst? Alltså helt ärligt, jag kommer inte ihåg så mycket från den värsta av den värsta tiden. Jag har försökt liksom minnas de värsta perioderna. Men det är x antal månader som jag har ingen aning om vad som hände. Nej. Alltså det enda jag reagerar på är att jag tyckte aldrig att jag var sjuk nog. Trots när jag då blev tvingad till hjälp. Jag tyckte ändå att jag mår okej. Jag mådde skitdåligt. Det minns jag. Jag mådde jättedåligt. Jag kommer ihåg att det som gjorde så att jag mådde sämst var nog mitt hår. För att jag tappade så mycket hår och jag tyckte det var jättejobbigt faktiskt. Och jag fick mycket skuldkänslor då, kommer jag ihåg. Men det var ingenting som gjorde att jag ville bli frisk fast jag hade skuldkänslor. Liksom. Utan jag bara mådde jättedåligt. Ja. Jag mådde också otroligt dåligt. Både psykiskt och fysiskt. Ja, när det var som värst så kunde jag knappt träffa någon fysiskt för att jag kunde inte ens ställa mig upp eller gå. Alltså det var flera gånger som jag skulle träffa typ någon vän i stan, var på väg mot pendeln och min mamma var tvungen att hämta mig på vägen. För att jag hade suttit med ner på marken för att jag höll på att simma. Men sen var jag också psykiskt att så här, jag kunde inte tänka på någonting annat än hur jag ser ut och vad jag ska äta och vad jag ska göra. Och det blev så, alltså jag blev galen. För det var ju som att, typ, att ha röster i huvudet. Alltså jag kände mig helt galen som inte kunde få tyst på de här
jävla rösterna som sa till mig vad jag skulle göra och inte göra. Och sen så var jag också så pass isolerad under en period att jag var liksom extremt deprimerad. Jag kan verkligen relatera till att jag hade ingen energi. Jag vet inte hur. Nej. Jag hade ingen energi whatsoever. Alltså jag kunde bara gå upp från sängen. Jag kommer ihåg att jag hade ett problem att det svartnade. Ja. Och jag liksom mådde Konstant. Och det tjöt i öronen. Ja, man mår skitdåligt. Så att jag hade inte ens energi för att gå upp från sängen. Så jag hade alltid stökigt rum. Jag liksom pallade inte städa. Alltså man orkar ingenting. Men jag tror man också typ typ hjärnan tvingar den att associera det till någonting bra. Så att man typ associerar det till någonting skönt, associerar det till någonting lyckligt typ. Men ja, så det kan jag verkligen relatera till. Jag orkade inte göra någonting, jag blev djupt deprimerad. Alltså jag satt hemma och kollade på film. Alltså kunde inte ta mig upp. Nej. Jag kommer ihåg för mig, min bulimi för första typ 1-2 åren så spydde jag. Jag slutade med det för att jag tyckte det var jättejobbigt. Så jag började med laxeringsmedel istället. Alltså, jag använde också laxeringsmedel. Så jag hade sån extrema magkramper. Alltså, det är den värsta smärtan jag varit med om i hela mitt liv. Den här magsmärtan är ju hemsk. Alltså, Alltså, jag låg på badrumsgolvet och en typ gång. skrek mitt i natten. Mitt i natten. Ja, jag vet. Jag låg på Alltså. badrumsgolvet så jag blev så svettig. Jag bara, jag måste bli kall. Så badrumsgolvet var ju iskallt. Så jag låg på badrumsgolvet. Fosterställning och jag bara, ska jag ringa ambulansen? Ska jag ropa efter mamma? Vad ska jag göra? För jag trodde att jag skulle dö. Alltså det var en sån Alltså, sjuk. Det var som att någon liksom, rev upp hela ens tarmsystem. Alltså det gjorde så fruktansvärt ont. Men jag fortsatte bara för att så här, jag måste. Jag kommer ihåg att när man tänker tillbaka, jag tycker det är så sjukt, men jag kommer ihåg att jag tänkte samma sak. Jag bara, så jag måste typ ringa ambulansen. Ja, alltså allt jag ville var att ropa på mamma. Exakt. För att hon ska hjälpa mig. Men vad ska jag säga? Jag har tagit för många laxeringsmedel och mina tarmar håller på att gå sönder. Typ. Alltså, jag visste inte vad jag skulle säga. Så jag tuggade mig om det själv. Och det var så sorgligt. Alltså, jag tyckte så synd. Där och då tyckte jag faktiskt genuint så synd om mig själv. Över att så här, jag går till såna här längder över liksom, kommentarer som jag fick när jag var liten. Alltså, det blev som att jag vet inte, jag tyckte bara så. Jag bara grät efter att det hade hänt. För jag bara, vad är det jag håller på med? Hur tog du hjälp? Jag tog ju inte hjälp själv. Jag blev tvingad av min familj och mina föräldrar. Jag ställdes i kö till en av de här ätstörningsenheterna i Stockholm när jag var som värst. Men fick då höra under tiden, vilket jag tror är ganska vanligt, att det är så många i kö. Du kommer behöva vänta på att din remiss blir godkänd eller accepterad eller whatever. Så mina föräldrar försökte med allt annat. Jag vet att jag träffade en dietist, jag träffade psykolog, gick i KBT. Vi träffade läkare som hela tiden hade koll på alla prover. Jag gick till skolsköterskan och vägde mig. Alltså de försökte med alla tips och tricks de kunde. Men jag tror alltså vändningen för mig var när jag började på antidepressiva. För då gjorde jag det i kombination med terapi och man tog tag i grundproblemet, grundorsaken. Och det var det som liksom förändrade allt. Hur var det för er? Jag tog kontakt med några psykologer, men jag ville ju inte bli frisk så det gick inte bra. Och sen så tog jag kontakt med SCA, Stockholm Centrum för ätstörningar. Men så tyckte jag också bara, nej men det här är bara för onödigt. Alltså jag ville verkligen inte. Jag bara, vad är det jag håller på med? Det var bara att alla hade sagt till mig att det här är det jag ska göra. Så då bara, okej, men då gör jag det bara för att tysta ner dem. Men man måste ju vilja få hjälp för att kunna få hjälp. Jag tror att jag började bli frisk också på egen hand. Det var typ när jag hade en festperiod med mina vänner. Alltså vi gick ju ut typ varje helg. Jag sa att så här, men jag är för full, jag måste spy. Jag kommer ihåg att jag satt en gång på toaletten och bara, vad är det jag håller på med? Alltså jag har på så här sedan jag var 13. Jag är 19-20 nu. Det här är helt galet. Det här är det dummaste människa kan göra. Alltså det var som att det klickade för mig. Att jag blev bara så arg. Jag började gråta. Och sen dess så var jag bara så här, det här är någonting jag måste sluta med. Och jag gjorde typ det. Jag vet inte vad det var som hände där och då. Men det var bara som att jag var så trött. Och jag var så utmattad på att hålla på så här. Så jag bara, nej men nu, det här får räcka nu. Ja, och det är ju precis som du säger. Det går ju inte att bli frisk om man inte försöker själv. Och vill man inte, då kommer man inte att försöka. Nej. Så. Jag valde själv att bli frisk. Och jag hade en så bra kontakt med både min dietist och min läkare att det var... Jag tror att de var nog de enda jag behövde där och då. Faktiskt. Och sen hade jag psykolog som
jag faktiskt har alltså haft väldigt länge också. Så att för mig var det väldigt skönt. Jag hade en väldigt bra omgivning och det är jag otroligt tacksam för. För det är inte alla som har det. Vissa är helt själva i sin ätstörning. Och, alltså, jag är så tacksam för att jag inte var det. Men det finns hopp för alla. Och man kan bli frisk. Alltså det går. Alltså, det är en otroligt jobbig resa. Men resan till att bli frisk är också otrolig. Alltså så fridfullt. Ja. Alltså, det var så länge sedan som jag var så trött. Alltså, jag har inte varit trött på mig själv. Nej. Någonting det senaste året. Alltså, jag har bara varit verkligen at peace. Ja, men det om har man varit har det skönaste. vänner, man har familj. Alltså, saker är roliga. Ja, och man börjar uppskatta saker. Alltså, jag typ, under den här perioden när det var som värst, alltså, jag såg typ inte kul i någonting. Alltså, jag var bara så här, allt är skit. Men nu kan jag verkligen se liksom fina och roliga saker. Verkligen. Jag ser fram emot saker. Alltså livet, det vänds. Ja, men det blir som att det blir bättre. färgglatt. Ja, verkligen. Eller för mig i alla fall, det var som att det gick från alltså, svartvitt till färgglatt. För man blir också deprimerad. Eller jag blev det. Och liksom när jag blev frisk så blev jag mycket piggare, mycket gladare. Liksom jag åt vad jag ville, gjorde vad jag ville. Men jag hade ju ett friskt år och sen fick jag återfall. Så det var liksom också en resa för mig att liksom i mitt återfall kunna tänka okej, nej, nu har jag ett återfall. Och jag tog mig ur den också. Men då var jag ändå vuxen. Liksom. Så det är också en grej att man liksom är så ung och man typ växer upp med sin ätstörning. Det är det som är problemet. Man liksom jag växer liksom upp med det. Det var det enda jag visste. Jag visste inget annat. Så för mig var det en sån brytpunkt att säga nej, det här ska jag inte göra längre. Jag ska inte hålla på så här. Och det är extremt svårt, men det är extremt viktigt att våga göra det steget. Och bara fortsätt kämpa. Ja. För att det går inte bara rakt uppåt och bli bra direkt. Det är jättejobbigt. Nej, gud, alltså, Man misslyckas flera gånger fast man vill en sekund. Man säger nej. Exakt. Hur mår du idag? Vilken söt fråga. Ja. Vad gulligt. Alltså, jag skulle säga att jag mår bra. Alltså, jag mår verkligen bra. Jag har absolut jobbiga dagar. Men jag äter ju normalt. Och det är det enda som är viktigt för mig. Och jag mår bättre i mig själv. Det känns som att jag har hittat mig själv. Alltså, jag har haft min ätstörning sedan jag var typ 13. Jag visste inte vem jag var. Jag visste inte vad jag tyckte om, vad jag ville bli, vad jag ville göra. Alltså, jag visste ingenting. Det var bara som att allt handlade ju bara om en ätstörning. Och nu är det som att jag har hittat mig själv. Och jag vet vad jag tycker om, jag vet vad jag vill bli och göra. Men jag tror att min självbild är väldigt förstörd. Och att det är någonting jag behöver fortfarande jobba på. Alltså, jag kan fortfarande liksom bråka med folk om de säger att jag är fin. Då blir jag bara, det är så irriterande för mig. Eller typ när någon bara ger mig någon form av komplimang överhuvudtaget, då blir jag bara så irriterad. Jag vill inte höra. Vilket är så tråkigt, för jag tror att de flesta människor blir glada av att få en komplimang. Och så. Men annars så är det ju extremt mycket bättre. Och jag skulle säga att jag mår generellt väldigt bra. Och så har jag några svackor ibland. Men jag tycker att jag accepterar dem. Ja, Det kan inte bara... livet är ju livet. Liksom. Ja, det kommer inte alltid vara bra. Nej. Och jag tar mig ändå ur de svackorna, så det är väldigt bra. Skönt att höra. Det är jättebra. Och det är för att jag vet också hur dåligt man mår. Jag vet hur dåligt man kan må. Men man märker inte det i stunden. Men nu när jag kollar tillbaka, jag sa gud vad bra jag mår idag. Gud vad skönt att jag liksom har tagit mig vidare och att jag inte fastnade i det. Och för att, alltså, det är ju en livsfarlig sjukdom. Ja. Det är det folk inte förstår. Alltså, det är inte bara anabody. Alltså, det är så mycket djupare än så. Alltså, det är livsfarligt. Det är som ett skämt för många. Det är, så här, det är en riktig sjukdom. Alltså, folk dör av det här. Och därför är jag så lycklig att jag är så glad att jag kunde ta mig vidare. Jag kan hitta ett liv utan, alltså ha en sund relation till mat och utan att tänka på mat konstant. För det är inte roligt. Det är inte kul att ditt liv handlar om mat. Ja, alltså livet är livet, men jag mår jättebra. Och genom allt som händer, det finns ju ingenting som jag kan jämföra med som är under tiden som ätstörningarna var som värst. Liksom. Ja. Men jag tror att jag tyckte att det var jättetufft åren efter när jag blev frisk, och sen så var det kom ju väldigt mycket, även om den fysiska återhämtningen gick bra, så var det ju väldigt mycket psykiskt kvar. Ja. Men nu
alltså jag vet hur jag ska hantera alla tankar och känslor och så vidare och så vidare. Fick du hjälp med det? Ja, gud ja. Ja, det fick jag. Med både beteenden och så. Men jag mår så mycket bättre. Och jag tror inte att unga jag visste att jag skulle sitta här idag. Jag tror inte att hon trodde inte och hon ville nog inte. Nej. Och bara att kunna säga det är ju helt sjukt. Så, Det är så stort. det är jättestort. Verkligen. Vi är otroliga kämpar allihopa. Nu ska vi svara på era följarfrågor. Om min vän sjunker i vikt och jag misstänker ätstörning, hur tar jag upp detta med henne? Jättesvårt. Jättebra fråga. Jättebra fråga. Viktig fråga. Fråga hur personen mår. Gå inte, nämn inte vikten det första du gör. För då kommer, om det är som så att det handlar om en ätstörning, så är det mycket möjligt att personen sen då kommer välja att inte vilja prata om det med dig. Och det är också jätteviktigt att komma ihåg, det är inte, det hade jag velat säga till mina vänner när jag var yngre också, det är inte ert ansvar. Alltså vänd er till en vuxen. Ta hjälp av någon som vet och någon som kan. Och var bara där. Exakt. Var bara där. Visa att du är stöd, du älskar den här personen. Men du kan inte rädda den här personen själv. Nej. Också så här, om man ska ha konversationen, gör den så avslappnad som möjligt. Ja. För om det blir en situation där personen som man misstänker har en ätstörning känner sig kanske pressad till ett svar, så kommer det nog med största sannolikhet inte bli en så bra konversation. Nej. Utan bara liksom så här, no judgment och bara Nej, exakt. visa omtanke. Var inte så pressande. Bara visa att du finns. Istället för att säga, oj gud vad smal du har blivit, hur mår du? Fråga bara hur mår du? Ja. Jag ser att du mår dåligt. Ja. Och också säga att det kommer från en oro. Ja. Alltså, det är inte för att du vill sätta någon på plats eller för att du... Det är bara för att man är orolig. Ja. Och det är därför man vill Ja. veta hur någon mår. Liksom. Och om man vill märka att personen blir irriterad över det, så skulle jag säga att Då är det inte ditt ansvar. Vänd dig till någon annan. Exakt, verkligen. Det är inte personligt. Nej, Och ta hjälp av någon annan. verkligen. Ja, jag håller verkligen med. Vilken fin fråga. Vad behöver du i en kärleksrelation idag när du är frisk? Jag har ju aldrig varit i en. Så jag vet inte riktigt faktiskt vad jag skulle behöva. Kanske acceptans. Alltså jag tror att om jag skulle bli tillsammans med någon, så hade jag behövt säga det här till den personen. Att jag har haft ätstörningar. Att jag fungerar på ett visst sätt. Och att den här personen bara ska acceptera att jag kommer kanske inte vara helt normal hela tiden. För att det kan vara dagar då det är lite jobbigt. Och att jag ska bara få liksom det spacet. Och bara förklara typ att jag inte klarar av komplimanger. Och sen tror jag också att jag skulle ha väldigt svårt med liksom, alltså närhet. Och det skulle vara någonting som en potentiell partner skulle behöva kunna leva med. Att jag inte kommer vilja vara så jättenära hela tiden. Om det nu skulle vara just nu. Sen vet jag inte hur jag kommer vara om 5 år. Men just nu så skulle det nog vara så. Ni då? Jag vet inte så. Men alltså, för mig tror jag att det handlar om att om jag hade berättat, så vill jag inte ha den här du måste äta. Ja. När man inte äter, men nej. Alltså Nej. bara lägg ner. Och sen så här, ät, jag kan mata dig. Och jag säger, Har de sagt så? nej, jag vet inte. Men, ja, men alltså, ni förstår, det är så här, nej. Jag förstår. Jag har också fått sen en kille säga, har du ätit idag? Jag bara, snälla. Ställ inte den, det är så triggande för Ja, det mig. är så irriterande. För om jag har ätit och jag skäms över det, så kommer jag vara tvungen att liksom bli påmind om det. Ja. Och det är någonting som jag tror att jag kommer att benämna. Sen vet jag inte om hur jag kommer känna över det om typ 5-10 år. Ingen aning. Exakt. Men idag så hade det varit jättejobbigt för mig. Och liksom att någon ska lägga sig i min kost. För det är lite traumabelagt, tror jag. Och det är många som ser den som sjuk för evigt, som varit sjuk en gång. Ja. Det hatar jag. Jag är frisk. När jag dejtar så brukar jag... Alltså, om man kommer in på det så brukar jag berätta. Men jag ser alltid på det som en del av mitt förflutna. Jag har gått igenom det här. Det är inte jag. Nej. Och det har ingenting med mig idag att göra. Nej, det definierar inte det helt enkelt. Nej, alltså det... Ja, alltså jag tror som vilken annan sjukdom eller psykisk ohälsa man har gått igenom tidigare. Om man inte... Är man frisk eller mår bättre från det,
då är inte det som definierar mig i en kommande relation. Nej. Utan då vill jag att du, precis som om jag hade haft anorexi eller inte haft anorexi, var dig själv, var snäll, tillit och bara också, jag har gjort behandlingen av en anledning. Jag är frisk av en anledning. Ja. Ha tillit till att jag har koll på situationen själv. Kan ni fortfarande bli triggade av saker / kommentarer? Jag skulle nog inte säga att jag blir triggad. Jag skulle väl kanske säga att jag kan bli provocerad av kommentarer som har med min kropp att göra. För att min kropp är det mest ointressanta om mig. Och jag spelar ingen roll vad någon annan tycker om min kropp. Nej. Och det kan provocera mig att folk tycker att det är... Alltså att de tror att jag ska bli glad av att de kommenterar hur jag ser ut eller inte ser ut. Eller jag har gått ner i vikt eller det syns att du är på gymmet, whatever. Det tycker jag är provocerande. Men alltså, jag skulle nog inte säga att jag blir triggad av så mycket. Det är ätstörningar är en jätteviktig sak att prata om. Tycker ni? Jag har haft kollegor som kanske pratar om mat på ett destruktivt sätt. Men då har jag bara tänkt på, de har väl problem. Och så, men det angår inte, det handlar inte om mig. Jag behöver inte vara på samma sätt. Eller jag behöver inte ändra på det jag gör. Så att, jag tror att det är bara typ kommentarer om mitt utseende som jag blir irriterad på. Men annars inte triggad skulle jag säga. Nej, jag blir varken provocerad eller triggad, bara av kommentarer med mat. Skulle jag säga. Det är mitt problem, inte någonting med min kropp. Jag vill bara leva som en frisk person. Jag vill liksom inte tänka hela tiden på att jag har varit sjuk. Så fort jag inte äter en portion eller så här, en måltid som jag kanske borde ta på dagen, betyder inte att jag är ätstörd. Kanske bara en vanlig människa som inte är hungrig just nu. Alltså det är inte djupare än så för mig. Så för mig är det nog det mest provocerande. Alltså självklart, samhällsnormer är sjuka. Alltså modeller som ser pitch perfect ut, jättesmala. Och jag var så här, gud, så där vill jag se ut. Och jag har alltid varit kort. Så jag vet inte, jag tror jag har så här jämfört mig väldigt mycket. Alltså väldigt mycket, men omedvetet. För att jag har alltid tänkt att jag har haft kontroll över det. Och det har varit skönt för mig. Jag tror vår generation är ju också den som växte upp med början av sociala medier. Yeah. Jag tror att tidigare så har man ju inte haft den som samma källa till alltså bilder och influencers och skådespelare och film och så vidare. Och så vidare. Så jag tror att vi matades från en väldigt ung ålder med vad som är fint, vad som porträtteras. Och det är alltid det här om att tjocka karaktärer i filmer är ofta de roliga. Och de som ingen vill vara tillsammans med. Eller de som liksom... De har ingenting med killar att göra, till exempel. Och de som då är huvudrollerna och de är fina och de är vackra och alla killar slåss om dem i filmer, whatever, är de som är smala och de är snygga. Och jag tror att man matas så tidigt med vad som är idealet. Ja. Man glorifierar någonting. Ja. Gud. Jag jämförde mig aldrig med en av de här stora modellerna eller kändisarna. Jag jämförde mig med dem i min omgivning. Och det var ju bara efter att jag hade fått kommentarer på att jag inte ser ut som dem. Så att det var ju verkligen att jag blev påverkad bara av den närmsta miljön jag alltid var i, skolan. Intressant att höra det perspektivet också. Ju längre in i min ätstörning jag kom i så jämförde jag mig mer med mig själv. Så jag var så här, jag har varit så här smal, jag har kunnat äta så här lite. Jag fortsätter med det för att bli ännu bättre. Alltså jag utgick från mig själv. Jag tror bara att jag ville bara se mer perfekt ut, fast jag såg bara sjuk ut. Ja. Men man ser ju inte det där. Nej, man ser ju verkligen inte vad man har gjort mot sig själv. Alltså när folk kommenterar, jag bara, vad snackar ni om? Alltså jag ser ju, jag behöver gå ner ännu mer. Alltså så här, man ser ju inte problemet, man blir helt blind. Man blir helt blind. Nej, man har ju en helt annan bild av sig själv och sin kropp än vad alla andra ser. Ja, gud ja. Alltså vi är så jävla starka. Alltså det är det enda jag kan tänka på. När jag hör era historier. Alltså så här, det krävs extremt mycket pannben och mognad att kunna ta sig igenom något som är så här tufft. Så jag unnar verkligen er. Och unnar alla som har tagit sig ur en ätstörning eller som är i en ätstörning och försöker ta sig ut att det är svårt. Men jag tror att alltså, alla kommer ju klara det förr eller senare, förhoppningsvis. Jag tycker att det är väldigt fint att få ta del av hur ni har haft det och hur det är nu.
Och att, nej, jag är stolt. Och jag är glad för er skull. Jag är glad att ni får se det bättre av livet. Ja.